Vi är församlade denna nådens dag i Herrens tempel. En nådens dag är det varje morgon när vi får öppna våra ögon och se ut över den natur och den jord som Gud har skapat. Men det må också vara en påminnelse för oss varje dag att det kan vara den sista dagen för oss. Dagen och stunden när vi ska lämna världen, den vet vi inte. Gamla måste dö, men unga kan också dö. Det enda som är nödvändigt, det är att vi alla är redo att när dagen och stunden kommer, att anskriet ljuder, se brudgummen kommer, att vi då skulle vara redo att lämna den här världen. Det är allt för få som har den tanken när man vaknar på morgonen. Det är få på den här jorden. Det är få i den här nejden och trakten som tänker på detta. Att när jag öppnar ögonen så är det åter en nådens dag. Det är åter en dag som Gud har gett åt oss. Det är också lätt för oss som bekänner Kristi namn att glömma bort detta. Att det är i sanning en nådens dag. Det är en Herrens dag som han har gett oss. Och det betyder att vi behöver påminna oss varandra vilken dag det är som vi lever i. Och vad det är för resa som vi håller på att göra. Oavsett om vi har bekännelsen, oavsett om vi har den på våra läppar men inte i våra hjärtan. Eller om vi har bekännelsen i våra hjärtan. Eller om vi inte har någon tro att bekänna. Så är det samma resa vi alla måste göra. Vi gör resan emot evigheten. Och det är en resa som ingen kan fly undan. Ingen kan leta sig en annan väg än denna enda vägen. Att vandra mot evigheten. Att vandra mot gravens rand när vi ska läggas ner i jordens sköte. Och då finns vi icke mer här på jorden. Men det betyder ju inte att det är slut för oss. Det betyder inte att då händer ingenting mera. För vi närmar oss i kyrkoåret allt mer den dagen som kallas för domssöndagen. Och det må påminna oss alla att en dag ska vi stå inför den helige och rättfärdige. Han som har ögon så som eldslågor. Han som är en nitälskande Gud. Han som är helig och han som ska döma oss människor med rätt och rättfärdighet. Och ingen ska på den dagen kunna säga, fel dömde du Herre. Nej, då ska alla i sina hjärtan vara tvungna att erkänna. Herre, dina domar är rättfärdiga och rätta. Och därför behöver vi var och en göra oss redo här i tiden, här och nu, ung som gammal. Vi behöver se till att vi är redo att lämna den här världen. Att lämna det jordeliv som vi kanske älskar så högt. Men vi får inte älska det skapade så mycket. Så att vi glömmer bort vem som har skapat himmel och jord. Vem som har skapat oss människobarn. Att det är den levande Guden. Ja, vi lever för honom och vi dör för honom. Om vi har frid i våra hjärtan. Om vi har tron, den största av Guds gåvor i våra hjärtan. Då är vi redo att möta döden och evigheten. Med ett leende på läpparna, med en glädje i våra ögon och med fröjd i våra hjärtan. Men om vi inte äger förvissningen, om inte vi äger den tron som inte är varmans, ja då må vi frukta och bäva för den dagen och den stunden. Då må vi rädas den stunden när vi ska stå inför den helige och rättfärdige, när vi ska dömas efter våra gärningar. När vi ska dömas för allt det vi har gjort, men också för det som vi inte har gjort. Och det ska bli en fruktansvärd dag för den som inte har tro och frid i sitt hjärta. Men det ska vara en lovsångens och jublets dag
för den som har tvagit sina kläder rena i lammets blod, för den som har vandrat denna väg som leder till livet, men som är smal. Jag ser att Gunnar har skrivit upp Lukas evangeliets 13 kapitel på tavlan där, men jag har stannat inför en annan text som också hör hemma under den här dagen. Det finns ju olika evangeliehandböcker, och jag har stannat inför en text som i och för sig handlar om precis samma sak. Men det är ifrån evangeliet enligt Matteus och det 22 kapitlet. Och vi läser med ödmjuka hjärtan och med bön i våra hjärtan att Gud själv skulle skifta av sitt ord, bryta det i så små smulor att vi var och en skulle få föda för våra själar. Därefter började Jesus än en gång tala till dem i liknelser och sa: himmelriket är likt en konung som höll bröllop för sin son. Och han skickade ut sina tjänare för att kalla till bröllopet som var bjudna. Men de ville inte komma. Återigen skickade han ut andra tjänare och sa: säg åt dem som är bjudna, se, jag har tillrätt min måltid. Mina oxar och gödkalvarna är slaktade och allting är redo. Kom till bröllopet. Men de brydde sig inte om det, utan gick sin väg. Den ene till sitt jordbruk, den andra till sina affärer. Och de andra tog fast hans tjänare och misshandlade och dödade dem. När konungen hörde det blev han vred och skickade ut sina härar och lät döda dessa mördare och brände ner deras stad. Sedan sa han till sina tjänare: bröllopet är ju färdigt, men de som var bjudna var inte värdiga. Gå därför ut till vägskälen och bjud alla ni ser till bröllopet. Och tjänarna gick ut på vägarna och samlade alla, så många de fann, både onda och goda. Och bröllopssalen blev fylld av gäster. När konungen gick in för att se på gästerna fick han där se en man som inte var klädd i bröllopskläder. Då sa han till honom: min vän, hur kom du in här utan bröllopskläder? Men han teg. Då sa konungen till tjänarna: bind honom till händer och fötter och för bort honom och kasta honom i det yttersta mörkret. Där skall vara gråt och tandagnisslan. För många är kallade, men få är utvalda. I den upplästa texten så talar Jesus till människorna i en liknelse. Det var ju ofta han talade till dem i liknelser. Och vi läser tidigare i Bibeln att fariseerna, de förstod att det var dem han talade. Men när Jesus talar i liknelser, och särskilt i denna yttersta tid, så är det ju inte ett tilltal enbart till fariseerna, utan det är ett tilltal till oss alla. Och himmelriket, det var ju det Jesus talade om här på jorden. Himmelriket som är målet för människans resa och vandring. Men också är det en påminnelse för oss om att himmelriket faktiskt finns här på jorden. Det är i den benådades hjärtan. Det är frid och fröjd i den helige ande råder. Och den levande tron har sprungit fram så som den största av alla gåvor som Gud har gett åt oss. Nu höll han bröllop för sin son. Och för dåtid så hörare så var det ju ett klart budskap. Jesus var sänd av Gud till världen och de väntade på Messias den utlovade. Men när han kom och stod mitt ibland dem så kände de honom inte. De hörde inte att det var Guds son som talade till dem. Och de ville inte komma. De egna tog icke emot honom. Och detta budskap gäller också oss här idag. Därför att många är kallade. Alla som är i Herrens tempel idag är kallade av Gud att ingå i det stora bröllopet där vi ska fira sonen. Men nu är det så att vi kan sitta på gudstjänst. Vi kan vara ivriga till det yttre. Men våra hjärtan kanske tackar nej till att komma till bröllopet.
Vi är nöjda med den yttre gudstjänsten och glömmer bort att den viktigaste gudstjänsten, det är att i sitt hjärta fira den sanna och levande gudstjänsten. Att fira en yttre gudstjänst är alltid en påminnelse för oss människor om den levande Guden, om hans rättfärdighet och helighet, men också om hans sanna nåd och förlåtelse. Men vi behöver fira denna gudstjänst först och främst i våra hjärtan och inte till det yttre. För det är så lätt att kristendomen blir på utsidan om oss alla. Därför att det är ju roligt att visa upp det som andra människor ser, det som andra människor kan ta på. Och därför så är det också den första frukten som uppstår när Gud kallar en människa till sitt underbara rike. Att man börjar då att vakta inte bara sina egna synder, men också församlingens synder och andras synder. Och man börjar att vilja rena den yttre församlingen och utsidan utav sig själv och sina medmänniskor. Och till slut, när man har gått den vägen, så inser man och ser och förstår att jag blev ju inte bättre. Det var som en ungdom som kom ifrån ett trassligt hem och förhållande och som kom till tro. Och han trivdes där ibland Guds folk. Och sedan så flyttade han till en annan församling och så försvann han därifrån. Och det var en kristen broder som träffade honom en dag. Och så sa han som orsak till att han slutade att gå på gudstjänst: jo, men jag blev ju inte bättre. Han trodde att han skulle bli bättre. Tror du att du blir en bättre människa? Ja, lycka till. Kött och blod har aldrig blivit kristet. Då får vi kämpa, då får vi jobba. Då är det som att slita och dra i en obändig oxe som vill gå en annan väg. Men kött och blod kommer aldrig att bli kristet. Kött och blod kommer aldrig att bli helgat. Utan det är frågan om den invärtes människan. Det är den det nya livet måste uppstå i. Men nu ville de inte komma till bröllopet. Ändå var allting tillrätt. Han kallade dem till sin sons bröllop. Är det så med dig och mig idag? Att jo, du vill vara närvarande, men du vill inte ta konsekvenserna av denna kallelse. Du vill inte bryta upp ifrån ditt syndaliv. Du vill inte bryta nacken av det som hindrar dig ifrån att se Gud. Det som är högmodet i ditt och mitt hjärta. Det som kallas också med ett annat ord för egen rättfärdighet eller otro. Att inte tro av hela sitt hjärta, det är ju det som är den största synden. Det är ju att trampa evangeliet under sina fötter. Och det var precis vad dessa gjorde när tjänarna skickades ut för att kalla dem till bröllopet. Och nu talar vi inte i första hand om dem som är sorglösa och ogudaktiga ute i världen. Men vad är det för mening att jag predikar till dem? För de är ju inte här. Utan ordet gäller dem som har öron att höra. De som är inför konungens ansikte. De som är inför den levande Gudens ansikte. Och därför behöver vi alla ta vara på ordet. Men han gav inte upp så lätt denna konung. Utan han skickade ut sina tjänare återigen. Men han skickade då ut andra tjänare och sa: säg åt dem som är bjudna. Se, jag har tillrätt min måltid. Mina oxar och gödkalvarna är slaktade. Och allting är redo. Kom till bröllopet. Nu ville han tala ännu tydligare till dem. Han ville tala om för dem vad de håller på att gå miste om. Allting är tillrätt. Allting är redo, säger han. Kom till bröllopet. Det var inga villkor som ställdes upp. Vi människor ställer ju gärna upp villkor innan man kan anses för att vara en kristen. Ja, då behöver det och det uppfyllas och det ske. Och oftast så är det ju då så att det är lagiskhetens ande som upptänds och uppväcks i människans kött och blod. Och man vill börja visa upp den yttre sidan.
om man vill börja följa Guds bud, vilket är en gudaktig sak och är en god och riktig sak att följa Herrens bud. För Gud har ju sagt att den som håller mina bud, till honom ska det vara till välsignelse in till tusenden. Och det är ju en välsignelse, fast vi skulle vara Guds förnekare, att till yttre hålla Herrens bud och ord. Och det har ju gett också Sveriges land en sådan välsignelse under århundraden, när människorna till yttre har hållit Herrens ord. Men när människorna i sina hjärtan bedrar Gud, när människorna överger Gud i sina hjärtan, och till slut också till det yttre, så som dessa som blev kallade till bröllopet, ja, då försvinner också välsignelsen. Och då flyttar också Gud sin ljusa stake, kanske till andra länder och till andra folk. Och därför behöver vi, när erbjudandet kommer, kom till bröllopet, då behöver vi ta vara på detta erbjudande och gömma det i våra hjärtan och göra allvar av detta och stå upp och gå till konungens bröllop. Men det brydde sig inte om det, utan gick sin väg. Den ene till sitt jordbruk, den andra till sina affärer. Ja, detta är så nära oss var och en. Vi har kanske kämpat i tro i årtionden och vi börjar bli uppgivna. Vi kanske har sökt efter friden som vi aldrig någonsin fick. Och vi då bryr oss inte om det till slut. Vi fortsätter att fira gudstjänst av gammal vana, av sed och av tradition. Vi får ju i alla fall träffa vänner och bekanta. Och det är en god sak. Därför att så länge vi kommer till gudstjänst så kanske Guds ord kan hugga tag i våra hjärtan. Men det som var det allvarliga med dessa människor som var kallade, det var att de brydde sig inte om detta. Likgiltigheten, det är ju den allvarligaste saken som vi kan drabbas av. Vi läser i Uppenbarelseboken om att vara varm eller kall, men att vara ljummen. Det är bättre att vara kall än att vara ljummen. Det är bättre att vara varm än att vara ljummen. Men att vara ljummen, det är det farligaste tillståndet. För då har man ena foten i världen och man har andra foten i Guds rike. Och då har man varken förvissning om sin salighet eller man har ingen ro i världen. Och därför är det en fruktansvärd resa för den människan som känner sig inte vara himla duglig, som inte har den levande tron i sitt hjärta. Man duger inte för himlen, för man är icke redo. Men inte hör man hemma heller i helvetet. Man hör inte hemma någonstans. Ja, man är så som Kain, man är hemlös. Man längtar till ett hem, men man hör inte hemma någonstans. Och det är en tung tid för en människa. Jag vet av egen erfarenhet hur man liksom klamrade sig fast vid löftesordet. Men man saknade allt ändå. Man såg inte ljuset. Man såg bara sin synd och sitt elände. Men för mig var det inte så att jag inte brydde mig. Och då fanns det ännu hopp. Men för dessa som vi läste om i texten, som inte brydde sig om det, utan gick sin väg. Det är ju så vi människor ofta gör. Vi går vår väg. Vi har hittat en egen väg. Vi har hittat en bättre väg. En väg som vi tror leder till målet. Men alla vägar leder inte till Rom när det gäller kristendomen. Utan alla vägar leder bort ifrån sanningen och frälsningen. Om inte vi hittar Guds väg, den enda vägen. Jesus säger om sig själv, jag är vägen, inte vägarna. Han säger att jag är sanningen, inte sanningarna. Han säger att jag är livet, inte flera olika liv. Det är Jesus vi behöver finna. Och därför behöver vi stå upp för att ta vara på denna kallelsen. När konungens son skall
hålla bröllop. Sen var det vidare i texten så att andra tog fast hans tjänare. Ja, det var ju en verklighet under Jesu dagar. Det är också en verklighet under vår tid. När de som är ljusbärare, de som sprider ut evangeliet, kommer att få lida förföljelse och kanske också kastas i fängelse. Ja, den dagen och stunden är nära också i Sveriges land, när kristna måste sitta i fängelse för sin tro och bekännelses skull. Men vi ska inte göra oss bekymmer om detta. Vi ska icke frukta för honom som är världens furste. Utan han kan ingenting göra åt oss om vi håller fast vid löftesordet. Och det får vara levande i våra hjärtan och i vår vardag. Det ordet som Gud har gett åt alla dem som har kommit till vägs ände. De som har prövat allt och funnit att ingenting håller måttet. Ingenting duger inför levande Gud utom Jesus alena. Och när kungen nu hörde att hans tjänare blev dräpta och misshandlade, då blir han vred. Och nu skickar han ut sina härar och soldater och lät döda dessa mödare och brände ner deras stad. Ja, vad måtte ske med de länder och folk som har vänt Gud ryggen till när den dagen kommer att himmel och jord ska förgås. Ja, det kommer att vara en fruktansvärd dag för alla de som likgiltiga har gjort sin resa och struntat i Herren och vad han har sagt till oss människor. Men han ger inte ännu upp om människorna, utan han säger till sina tjänare: bröllopet är ju färdigt, men de som var bjudna var inte värdiga. Och nu ger han dem en ny befallelse: gå ut till vägskälen och bjud alla ni ser till bröllopet. Och tjänarna gick ut på vägarna, de samlade alla, så många som de fann, både onda och goda. Och det är ju intressant att det var både onda och goda som skulle kallas. Nu är det inte så att vi blir saliga därför att vi är goda eller för att vi är onda. Utan det här är ju en bild att de som var kallade nu, det var syndare. De som hade sorg och bekymmer över sin själs salighet. De som inte hade frid med Gud i sina hjärtan. Ja, alla som tjänarna fann, onda och goda, de tog dem med sig och bröllopssalen blev fylld av gäster. Är det inte en underbar sak att tänka att fast det är inte så stora skaror som samlas omkring Guds ord, så blev ändå denna bröllopssal, den blev full av dessa gäster. De som inte var värdiga, de som inte levde på den gamla kristendomen och på de gamla löftena att vi är minsann Abrahams barn och säd. Vi är av rätt stam, vi tillhör Benjamins stam. Nej, här var det fattiga, syndade och eländiga. Sådana som inte hade något att berömma sig av. Sådana som inte kunde berömma sig av ondska eller godhet. Sådana som inte hade någonting för sin salighets skull. Men dessa blev nu bjudna. De som ingenting hade. De som i sanning var fattiga här i världen. De som var i sanning fattiga inför Gud. De som inte kunde berömma sig av kristendomen eller av sina gärningar. De blev nu kallade till bröllopet och de fyllde bröllopssalen. Och det var Herrens tjänare som bjöd in dessa på konungens befallning. Men när konungen kommer för att bese sina gäster så fick han se där en man som inte var klädd i bröllopskläder. Hur är det med oss som är församlade här idag? Har vi alla bröllopskläder? Eller är någon här som saknar dessa bröllopskläder? Det var ju så när man var bjuden på en fin fest eller på ett bröllop. Så var det inte egna kläder man skulle ta på sig. Utan konungen hade särskilda kläder som han gav åt var och en gäst som skulle komma till bröllopet. Och så är det också nu för alla de som är bjudna till
denna Guds och Lammets bröllop som är bjudna till härlighetens land, att vi måste ha bröllopskläder. Och det är Gud som måste ge dem åt oss, åt dig och mig. Hurdan ser nu våran resträckt ut? Har vi dessa bröllopskläder? Eller är vi som denna som var bjuden och som han hade tagit in till bröllopssalen? Är vi där nakna och fattiga utan bröllopskläder? Eller är vi där i våra egna kläder, i vår egen rättfärdighetstrasor som vi tror är rena och vita och dugliga för Lammets bröllop? Men de duger inte för konungen om de inte är vävda på Golgata mellersta kors, om de inte är för Jesu Kristi skull givna åt oss, om de inte är de kläderna som är den enda rättfärdigheten som vi kan äga för att bli saliga. Och det är Jesu Kristi rättfärdighet. All annan rättfärdighet är oduglig för oss. Men det är så nära för oss människor att när vi ser på oss i Guds ords ljus och i kristendomens ljus, så är vi förvissade om att Jesus är världens frälsare. Han har kommit till världen. Han har predikat om Guds rike. Han har lidit och han har dött för syndares skull. Ja, han har dött för hela mänsklighetens skull. Han har till och med burit alla mina synder. Han har till och med ångrat alla mina synder en gång för alla i ett Getsemane örtagård. Och så vänder vi våra blickar mot oss själva. Och så kommer detta tillägg. Men när jag känner mig så usel, när jag är så dålig, när jag är så svart och så syndfull i mig själv, hur ska det då gå för mig arma syndare? Ja, då kommer egen rättfärdigheten. Då kommer han och predikar att Jesus han dog för hela mänsklighetens skull. För alla 6 miljarder människor. Men du var den enda som var exkluderad. Du var för syndig. Du var inte nog god kristen. Du har inte gjort det du borde. Du har inte haft dina böner tillräckligt ivriga inför Herren. Du har inte läst Guds ord tillräckligt ofta. Du har inte samtalat om kristendomens saker tillräckligt noga. Du har inte vakat över synden och ditt hjärta tillräckligt mycket. Utan du har fallit. Du har fallit till höger och till vänster. Ja, vem ska då frälsa dig arma människa om du börjar förlita dig på vad du arma syndare är? Men nu är inte kristendomen vad du och jag är, utan var Gud i sin son, sin enfödde son, Jesus Kristus har gjort. Det är vad Jesus har gjort som gäller. Det är vad Jesus är som gäller. Det är vad den tron och kristendomen är som gäller. För det är den enda kristendomen som duger till bröllopet när Lammets bröllop ska firas. Det är det enda som duger att vara bärare av Jesu Kristi rättfärdighetsklädnad. Och den kan inte ges åt någon annan än den som är full av synd, orenhet och orättfärdighet. Den som ingenting duger till. Och när vi likt Petrus har förlorat allt, precis allt, han som var rik i Gud, han som var redo att gå till döden, ja in i döden med Jesus, han som var redo att mista allt för att få vara nära Jesus. Också Petri kristendom kom till vägs ände, så måste också din och min kristendom göra. När vi har försökt allt, när vi har provat med alla konster och alla trick och ingenting finns kvar, och vi står där usla, eländiga, nakna, så som trasjävlar, i avsaknad av allt. Då är det en salig dag. Då är det en salig stund. För då kan Gud göra verket. Då kan Gud komma till oss
med sin helige ande, såsom en blixt ifrån klar himmel, och driva ut orenheten ifrån våra hjärtan, driva ut djävulen ifrån våra hjärtan, han som gömmer sig där i den mörkaste vrån och där längst ner i hjärtat. När den himmelska passionen, när den levande tron som en blixt får slå ner i en människas hjärta, ja, då börjar ett nytt liv. Då börjar ett liv av nåd, av tro. Där man är usel, där man är en trasdjävul, där man är en syndare. Där synden är med i precis allt. Men vad gör det väl då när vi är benådade? För då är vi renare än Guds änglar i himlen. Och det är inte som kvinnan som det berättas om som vandrade omkring där i byn i Tornedalen. Om det är sant eller inte vet jag inte. Men det är en bra bild. Hon gick där i byn till grannarna och hon suckade och beklagade sig där över hur syndig och usel och eländig hon var. Och så kom hon till en granne där som sa, när hon började med sin predikan där, ja, det pratas minsann om dig här ute i byn och på samhället. Då var det inte roligt längre. Då var det inte roligt att gå omkring och klaga. Vad hade hon bekänt? Det var ju inte någon tro. Och jag minns så väl när jag var ung och det kom en kristen till mig och frågade, hur går det för dig att tro? Ja, det var ju si och så. Det var ju tungt och det var ju uselt och det var ju mörkt och det var dystert och synden var ju med i allt. Och jag fick en klapp på axeln. Ja, men det är gott att vi är i samma tro. Och jag hade ju inte bekänt annat än min egen otro. Och så kan det också gå. Att vi berömmer oss av vår uselhet. Vi berömmer oss av att vi är så dåliga. Och vi vill överbevisa den andra att ja, men jag är minsann ännu sämre än vad du är. Men då har vi inte lärt känna varken vårt eget hjärta eller oss själva. Eller Gud eller Jesus Kristus. Nej, då är vi nog nådetjuvar. Då är vi nog inte levande kristna. Utan då är vi kristna som lever i död tro. Men att lära känna sig själv, sitt eget onda hjärta. Att lära känna Gud, det är vägen till salighet och frälsning. Och vägen är in, och porten är trång. Och porten är så trång, och vägen så smal. Så där ryms ingenting annat än en naken och usel himlavägsvandrare. När Gud klär av oss allt, all vår godhet, alla våra synder, så att det ingenting finns kvar, ja, då kan den levande tron bryta fram. Och när vi med den levande tron går in genom den trånga porten, och som tillika enligt Luther är den trånga porten, att tro sig som syndare och rättfärdig på en och samma gång. Att tro detta av sitt hjärta, det är den största gåvan vi kan få. Det är den gåvan som Gud vill skänka åt alla ångerfulla och botfärdiga syndare. Åt dig och mig också idag. Och tror du detta av hela ditt hjärta, ja, lycklig resa till evighetens land, till härlighetens strand. Men om du saknar trosvisshet i ditt hjärta, då är detta dagen, då är detta stunden. När Herrens nåd är var morgon ny. Men i morgon vet vi ingenting om det är en nådens dag eller en domens dag. Ja, vi vet inte heller om aftonen är en nådens afton eller en domens afton. Men lever vi så lever vi för Herren. Dör vi så dör vi för Herren. Och idag, denna stund, är frågan. Är du förvissad om att du hör Jesus till? Eller är du i ovisshet? Är du osäker hur det ska gå på den dagen? När du ska stå inför honom, den helige. Och när han ska skilja oss åt, fåren ifrån getterna. På vilken sida hamnar då du och jag? Hamnar vi på den högra sidan eller på den vänstra sidan? Ja, det är frågan om. Och saliga är de som är
på Faderns högra sida. På den sidan som Jesus nu är och beder för oss och ser ut över jorden när han väntar på att de som han har gått i döden för, att de skulle sakta men säkert vandra hemåt mot målet. Och måtte det inte vara så att när Jesus gav upp andan på korset så var det förgäves, för du tog inte emot det evangeliet. Ja, måtte det inte få vara en dag där Jesus måste sucka och gråta över dig att du gick evigt förlorad. Må det inte vara så som Judas Iskariot, som var tillsammans med Jesus och som hade tillgång till allt. Men när världen lockade honom och ärejävulen lockade honom och han såg till slut sin synd när han hade förrått Jesus och sålt honom. Då fick han en ånger i sitt samvete och det var ju en god sak. Men vart gick han? Gick han till Jesus? Nej, han gick till världen. Han gick förvisso dit var han hade begått synden, men han kom aldrig till Jesus och han gick bort. Och det är som Lestadius säger, att jorden kunde inte behålla honom, utan hans själ var så tung så den trycktes ner i helvetets mörka dy. Måtte det inte vara så att våra själar trycks ner i helvetets mörka dy på den dagen, utan att vi skulle få vara tillsammans i den lovsjungande, lovprisande skaran i det nya Jerusalem, bortom synd och död och sjukdom och elände, bortom alla sorger och all förtvivlan, att vi då skulle få församlas alla de som har tagit sina kläder rena i lammets blod och sjunga där med fullkomlig tunga, stå där med palmkvistar i våra händer och sitta där tillsammans med Abraham, Isak och Jakob vid den stora nattvarden. Ja, den största och ljuvligaste nattvard som någonsin kan firas. Tillsammans med Guds son, med lammet. Lammet som är vårt hopp. Lammet som är vårt liv. Give Gud att ingen skulle saknas på den dagen. Utan att vi alla, och att också jag, skulle få vara med på den dagen. När vi möts bortom döden. När vi möts i den fria och friska luften. När vi får vara tillsammans med alla de forna helgon som har gått före oss. Och som har kämpat och som har segrat. Segen tillhör lammets vänner. Segen tillhör dem som är bröder och systrar med Jesus Kristus. Ja, det är en dag som inte vi förstår hur underbar den är. Men måtte vi inte se om oss och se oss bakåt så som de som längtade tillbaks till Sodom. Utan må våra blickar vara framåt. Om än det är möda, om än det är kamp och än det är strid. Och du som kämpar mor och far med ett barn som kanske har lämnat kristendomen. Kom ihåg att bedja och sucka och ropa. Vem var kärast för Jesus? Var det inte de som han gick bort för att hämta? Det var inte de som var rättfärdiga. De är nog kärast för en förälder. De som har gått bort. Men upphör inte att sucka och ropa. Gud, hör din bön. Må Herren vara med er alla. Må han leda er alla sakta framåt. Jag ber att Gud skulle på uppståndelsens dag också belöna er all er kärlek. Att han skulle få ge dubbelt igen av sin hand. Tack att jag fått vara tillsammans med er. Det är gott att få möta vänner, bröder och systrar. Det är gott att få göra resan tillsammans och se och erfara att vi är inte ensamma. Det är som Elia som trodde att han var ensam. Men det var 6000 som inte hade böjt knä för Baal. Vem vet, det kanske är samma också för oss.
Plötsligt så möter vi en skara som vi aldrig hade känt, men som hade funnit Herren. Må Gud vara med er.